På många plastförpackningar och andra plastföremål finns en liten siffra inne i en triangel. Har du tänkt på att vad den betyder? Det som den här siffran berättar är att vilken typ av polymer man har använt för att tillverka den här plasten. Och det är viktigt att veta då när man ska återvinna det här plastföremålet. Om du råkar hitta ett plastföremål som har siffran 07 och där det står PLA under, så innebär det då att det är en nedbrytbar polylaktidpolymer som den består av. Och det är ett väldigt liknande material som det som jag använder i mina undersökningar när jag framställer nedbrytbara implantat för benåterbildning. Om du vill kan du testa att sätta en bit av den här PLA-plasten i vatten och kolla hur snabbt den nedbryts. Du kan också testa att nedbryts den snabbare i en sur eller alkalisk miljö. Hur länge tror du att det tar att nedbryta en PLA-plast som man har använt till att tillverka en förpackning?